fest, party, vildkväll, lite alkohol möjligen och kondomer man hittar på golvet inne på biosalongen. Det är något jag aldrig har upplevt. Nej, snart 16 år och har aldrig festat. Är jag störd? Är min fråga till er. Ja, det är jag. Det är liksom party people, Willy. Där. Det närmaste jag har kommit till fest, det är Sen börjar jag fundera och det kanske beror på min klass. För jag går ju töntklassen, BIS. Bild och slöjd. Skapar måla hästar på ett papper, klassen. Nej men vi är verkligen en sån där klass som, om det börjar en ny klassen, då säger vi: hej, välkommen till familjen, här är ett diplom på att du är en äkta bissare. Och på musiklektionerna, oj då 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 då. Där skulle ni bara vilja ta en titt. BIS. Nej men jag är ingen fester och jag vet inte, det är nog inte upplevelsen att festa som jag saknar. Det är väl mer att kunna äga en konversation, att slippa ljuga och gnugga sig ifrån sanningen när någon har frågat hur ens helg har varit. Så Madde, gjorde du något kul helgen då? Nej, jag var på fest hos Jocke. Det var vilt. Yeah, you go and boy! Ja, men William, vad gjorde du själv? Nej, men det blev vilt för mig med. Åh, det var gott! Skaffa många nya vänner. Introducing friendship, va? Oh! Och så fick jag en hel del nummer också. Och dansen, den var också helt crazy. Kids will be playing in the winter snow, but I'm a bee under the mistletoe. Vad fan, vilken jävla player. Vet ni vad jag är lite ledsen över? Den där jäveln. Att allt man äter har börjat bli onyttigt. För minns ni åldern när det var liksom, då var det godis, chips och Coca-Cola som var onyttigt. Men nu när man har nått min ålder, då börjar fan allt spåra. Vill du ha det där vitt bröd? Ja. Ja men gud, det är jätteonyttigt. Ah, fy, du kan inte äta det. Usch, du spyr. Hur i all sin dag kan en macka vara onyttig? Samma sak med potatisbullar som jag börjar äta ganska ofta. William, har du ätit potatisbullar 2 dagar i rad? Ja. Ja men William, det kan du inte göra, för det är jätteohälsosamt, du kommer dö. Det är ju mat, mat is good for you. Det är maten som man ska äta upp innan man får äta det som är gott på riktigt. Det är det obligatoriska. Om den obligatoriska maten ska bli onyttig, vad ska man äta då? Frukt? Nej, det innehåller massa fruktsocker. Nu svettas jag ihjäl. Jag fick en kommentar för ett tag sedan där det stod: William, vilka fina tänder du har, använder du tandbalsam? Okej, inte tandbalsam, men det stod så i alla fall. Och jag vill bara berätta att så är inte fallet. För att för ett tag sedan kom Marcus från vår klass fram till mig på skolan och han sa så här: Hej William, dina tänder såg så jävla vita ut i din video, så ser de ju inte ut nu, så blev du sponsrad av Colgate eller? Adios amigo.